alla var ju livrädda. De trodde nog allihop att det här är slutet på deras liv. Man tänkte varje gång att så här, om jag inte tar emot den här personen, då kommer den hamna i vattnet och den kommer dö. Vi kommer aldrig få upp den här personen om den trillar i vattnet. Den kommer försvinna. När jag tänker tillbaks på det, att man har varit ute och jobbat för Sveriges räkning utomlands, så känner ju jag en enorm stolthet att få ha gjort det, att få ha representerat det här landet i de här olika situationerna. Jag visste inte att jag tillhörde den här kategorin som kallas utlandsveteraner. Det känns ju väldigt stort och mäktigt att man är det. Jag hamnade i en försvarets frivilliga organisation, Sjövärnskåren, när jag var 15 av en ren slump. Och där stötte jag på kustbevakningen för första gången. Och direkt då kände jag att det här är något yrke som jag vill hålla på med. Det är så himla varierat. Man vet aldrig vad man ska göra på dagarna. Vi har alltid en grundplan, brukar vi skoja om, att man gör en plan som man kan frångå sen, för att det blir aldrig som vi har tänkt. Jag kom i kontakt med utlandsverksamheten för kustbevakningen 2015 första gången, och sen dess så jobbade jag frekvent med det till slutet på 2019. Jag minns inte ens riktigt hur många gånger jag var iväg, men jag tror det handlar om 10-12 gånger i olika tidsspann liksom, som jag var iväg. I olika tjänster och i olika länder. Allt handlade om den stora flyktingkatastrofen som världen bevittnade från 2014 och framåt. Sjövägarna in till Europa skulle de kommande åren fungera som livsfarliga transitmotorvägar för de som flydde sina länder för att söka en tryggare tillvaro. Och för den svenska kustbevakningen så kom det att handla om två passager över havet. En kortare mellan det turkiska fastlandet och den grekiska ön Lesbos, en insats som döptes till Operation Poseidon. Och så en längre rutt från Libyen till Italien som går under namnet Triton. Vi är på Lampedusa nu till exempel, fortfarande i operation Triton. Och vårt avtal och uppdrag med Frontex sträcker sig många år framåt. Så vi kommer att fortsätta vara i de här snurrorna i olika delar av världen. ...2019 så kom hon hem från sin senaste, men förmodligen inte sista, insats. Den gången placerad på Sicilien med ett öga på de flyktingar som utgick från Libyen. Min uppgift var egentligen helt humanitär, som jag säger. Jag pysslade bara med hantering av migranterna. Så människorna här, de var väldigt fysiskt dåligt skick, och ganska få kunde prata engelska. Men de som kunde där försökte vi ju såklart tanka ur information ur. Och... Thank you very much. I appreciate it. Yes, you go there. Yep. You know? Yeah. Do you like this? Do you have anything like this? No knife? De kom ju via Libyen, de allra flesta. Och
Många vittnade om att man hade fått i stort sett varit på någon form av arbetsläger för att liksom jobba ihop till den här biljetten. Och det kunde ta hur lång tid som helst, alltså månader till flera år för att få ihop det här. Såklart prostitution och typ som vi uppfattade mer byggarbetsplatser. Så många hade ju väldigt mycket skador kopplade till det på kroppen, fysiska skador på kroppen. Men det var en väldigt väldigt prekär upplevelse på det sättet. Vi fick in rapporter om att man hade sett fartyg som var på väg åt det här hållet, och sen så fick man i uppdrag att liksom åka och möta upp dem här. I Libyen kunde man i stort sett alltid utgå från att det var problem ombord. Att man behövde inte bara följa med människor in till hamnen, utan träffade man på fartyg ute på det här jättestora havet, då behövde vi ta en hand om dem. Det fanns hela tiden en närhet till döden. Det är en del av uppdraget att man som tjänsteman måste hantera det. Och 5 år tidigare, 2015, hade både Sofia och den svenska kustbevakningen påbörjat sin tjänstgöring utomlands. Flyktingvågen till Europa hade kulminerat, och en väg som många tog var den genom Turkiet. Första anhalt i Europa kom att bli den grekiska ön Lesbos. För kustbevakningsfartyg så var det här en ganska ny grej. Vi hade inte varit iväg på de här typen av uppdrag tidigare, och det gjorde ju att allting kändes väldigt stort. Att man skulle iväg på det här, och man var väldigt få, och där vi tre som var i besättningen behövde lösa allting egentligen. Det fanns ingen avlösning på något sätt. Det var så många faktorer som var nya, så gjorde att det blev en stor och spännande upplevelse. Man kände att man var med i någonting som var nytt för myndigheten, och alla var väldigt, väldigt taggade på att komma iväg och göra ett bra jobb. Liksom. Så att det var väldigt roligt att vara med i den starten. Sundet mellan det turkiska fastlandet och Lesbos är inte bredare än att man kan se över till den andra sidan. Men många som anlände hit hade aldrig tidigare sett havet och kunde inte simma. Och under vintermånaderna så blev vågorna förrädiska. Till skillnad från de stora båtarna som kustbevakningen hade på plats i Libyen, så var det nu mindre båtar och färre i besättningen. Man kände att det jag gör kommer ju vara en tredjedel av liksom alla som är ombord. Och det gör ju att man kände ju en väldigt stor press på att prestera när man kommer dit. Men samtidigt känns det väldigt på något sätt ärofyllt och stort att man skulle få det här uppdraget. Och det gjorde att man var väldigt, väldigt förväntansfull när man gjorde dit, och väldigt mycket känslor på att få vara med i den här insatsen och göra sitt allra bästa. Våran uppgift som vi hade då var ju gränsövervakning, men i realiteten när vi var där så blev det egentligen en stor SAR-operation, alltså en sjöräddningsinsats av allt där, på grund av det jättestora flödet av människor som kom vid den tidpunkten. Och enheten som vi hade heter KBV 477, och den är en 12 meters ribbåt, alltså med en sån här gummiring på sidan med en täckt hytt som man kunde liksom gå in och låsa där. Och den, jag tror att vi fick från början att vi skulle kunna ta ombord 30 personer på den. Och jag tror att vårt rekord, om man får kalla det där, var vi nog strax över 90 som var ombord på den här lilla båten. Vilket ju känns helt otroligt när man tänker på det. Vi åkte runt och hämtade upp människor, och så mer eller mindre dramatiska inslag i det här. Klarade sig folk själva, då gjorde vi i stort sett ingenting. Då rapporterade vi bara in att den här båten ser vi och den är på väg hitåt. Vi kanske styrde dem in mot rätt område. Och behövde man assistans på något sätt, då grep vi in. Och det var ju där vi hade tid med också.
Sofia var med om otaliga räddningsinsatser och hur många liv den svenska kustbevakningen egentligen räddade går inte att räkna på. Men det är speciellt en händelse som hon aldrig glömmer. Det var väldigt dåligt väder, det var mörkt. De ringde till oss på kvällen och vi fick inte så ofta, vi var inte så ofta utringda. Nu vet vi att en båt har åkt ut. Vi har fått rapporter om det här. Kan ni åka ut och möta den? Tänk er att det är mörkt, det är kallt och det är storm i stort sett. Och vi kör ut i det här mörka havet och träffar på den här båten. Dåligt skick, jättemycket människor, ett 60-tal ombord. Och den håller ju på att kapsejsar helt. Det här var nog den jobbigaste och mest dramatiska insatsen som jag var med om under min tid. Och ombord på den här flotten, det var ju alla möjliga individer ombord. Det var allt ifrån små barn till äldre, handikappade och allt däremellan. Och alla var ju livrädda. De trodde nog allihop att det här är slutet på deras liv. Normalt sett när vi hanterade människor så försökte ju vi få fatt i båten, flotten, vad det nu var. Och kopplade ihop den med oss så att vi på något sätt säkert kunde få över människor till oss. Men det gick inte med den här. Vi förstod ju direkt att vi kommer slita sönder den här på 10 sekunder om vi försöker. Så att det vi gjorde till slut, det var att vi fick över 2 människor till den flotten och fick hoppa över i farten när vi liksom kom ihop med båtarna. Jag fick med min grekiska kollega typ stå så här med benen över våran lilla reling och hålla i mig. Och sen så fick de varje gång båtarna kom nära varandra kasta över folk till oss. Och vi fick ta emot och liksom sätta dem så säkert det gick ombord hos oss. Och jag minns specifikt att det kom, mina kollegor höll liksom upp en äldre dam så här mellan armarna båda två som inte kunde stå upp själv. Och här tänkte jag, okej, de kommer kasta henne rent, alltså helt nu. Den här operationen, det tog flera timmar liksom att göra det här och man tänkte varje gång att så här, om jag inte tar emot den här personen då kommer den hamna i vattnet och den kommer dö. Vi kommer aldrig få upp den här personen om den trillar i vattnet. Den kommer försvinna. Det är mörkt, det är kallt, det regnar. Liksom. Vi kommer aldrig hitta den. Och jag vet inte exakt hur vi lyckades, men vi fick ombord alla de här människorna till oss. Och ja, det tog hela natten. Det var ingen som förolyckades på något sätt, utan vi alla överlevde och vi fick in dem till land. När vi väl kom in med dem till Lesvos så var det ju precis som med alla andra uppdrag. Utan vi släppte av dem i land, de kom på någon buss där och grekiska kustbevakningen tog över. Och sen så såg vi aldrig de människorna mer igen. Men alla överlevde. Trots alla möten med människor under extrema förhållanden så ville man från kustbevakningens sida att besättningen på de svenska båtarna skulle hålla distans till personerna som man räddade livet på ute på havet. När vi lämnade av dem då försvann de liksom ur våran periferi och jag har aldrig
Jag har aldrig vetat var någon tog vägen som jag träffade i de här uppdragen. Det är så lätt för oss som sitter här hemma i våran vardag, de allra flesta, att man glömmer bort det här, att det fortfarande pågår. Det här är ju inte slut, utan den här operationen pågår fortfarande. Och jag tror att det är svårt för oss att sätta oss in i den värld och det liv som de här människorna lever.